Hej och välkomna till Film och Bärs. Fuck you, Anton. Och idag ska vi prata om filmen After Last Season. Fuck you, Anton. Alltså, jag ber så mycket om ursäkt för det här. Fuck you, Anton. Det här är en film från 2009 som heter After Last Season. Borde heta att skulle aldrig bli gjord överhuvudtaget. Typ. Det här måste vara den mest förargande, värdelösa, tråkiga, vidriga, dåligt gjorda, fula skitfilm jag någonsin har sett i hela mitt liv. What happened in Ed's seems similar to the past ones. How do you know? Looked at some articles. A lot of the victims had similar stab wounds. Oh. Vad fan ska vi börja? Det här är en film om en seriemördare. Mm. I stort sett. Ja. Som... Ja, eller... Men är det det? Det är man inte fattar. Nej. Om det handlar om en mördare eller handlar om två människor som får någon weird psychic link för att de hade ett chip på... Okej, okay, om vi försöker ta det från början. Ja. Filmen börjar med ett sorts sjukhusbesök. Ja, där Söbe ska bli MRI-scannad. Därför att han har Parkinson, så man får se hans hand... Skaka väldigt mycket. Och han blir MRI-skannad av en skanner gjord av papp. Också jätte konstigt. Ja. Och här får vi då se filmens skådespeleri och dess intressanta scenografival. Ja, alltså scenografin i den här filmen består ju alltså av papper och mera papper. Och det är liksom, det är inte ett skämt. Det är liksom, som till exempel i en scen så skulle man ha ett bord och två stolar. Bordet är inte ett bord, utan det är typ flyttkartonger med papper tejpat på så att det ska se ut som en duk. Fast man ser att det är flyttkartonger med papper. Var det än är så är det förskräckligt. Ja. Allting med den här filmen är förskräckligt. Det är vidrigt. Varför? Men hur som helst, han blir skannad. Sen kommer två stycken med studenter. Mm. Gör de det? Jag skulle gissa på att det är det. Ärligt talat så bryr jag mig inte. Vänta, de där tjejerna? Nej, tjejen och killen. Nej. Efter de hade pratat... Alltså, vi kommer inte ens ihåg. Vi såg klart den nyss. Och vi kan inte ens komma ihåg. Men det är absurt. En doktor har en konversation med två stycken studenter inne i det där samma rum. Ja. Och då frågar han, har ni varit inne i det här rummet? Och de bara... Either of you ever been in this room before? Either of you have a relative that had an MRI done in this room? My father came here in July and had a scan of the bone marrow in his hips. How did he feel about the MRI? He thought it was pretty loud.
Han bara, känner ni någon som har varit inne i det här rummet? Han bara, min morbror. Ja, just det, han fick en MRI-scan. Det är också såhär, ingenting hänger ihop liksom. Det finns ingen anledning till varför vi behöver veta det. Det är bara en onödig information. Men hur som helst, sen får vi se två andra studenter som sitter och babblar. Mm. Om det var tjejerna. Det var tjejerna, ja. Som sitter och babblar om ingenting. Nada. Sometimes he gave me the impression that he did, but my grandfather stayed in Ringham for most of his life. What did he do in Ringham? He became a carpenter. Well, my father also grew up in a small town. He stayed in his town until he was 15. Mm-hmm. Later on, his family moved away into the suburbs of a large city. Jättedåligt filmat. Ja, jättedåligt filmat. Jump cuts, konstig framing, konstiga vinklar, konstig bilduppsättning bara. Fokusen är jätte väldigt dåliga skådespelare. Ingen ljussättning överhuvudtaget. Vi har fan bättre ljussättning här. Ingen ljussättning, inget ordentligt ljud. Skådespelarna muttrar. Jag tror inte att någon av dem vet vad talövningar är för någonting. Nej. Eller magstöd. Eller någonting. Eller att projicera rösten. Säger man så? Ja. Jag har absolut ingen aning. Det är liksom... Och just hur extremt låg budgeten är, vilket vi ska komma till sen, med budgeten, för det är så roligt. Men det är vid ett tillfälle som en av tjejerna säger... Men hon säger, what a nice clock radio you have. Och så garvar hon samtidigt som hon säger, för hon märker att hon kan inte hålla masken. Klockradion. Och sen byter hon till klockradion. Och då är det en jävla radio med en digital klocka fasttejpad på. Wow, you got some nice radio clock. When did you get it? Last week, yeah, buttons on my old one weren't working anymore, so... Jag är ganska säker på att en dagisklass fick hand om scenografin. Det är såhär... dagiset tumlaren eller någonting. Ja, inte fan. Ska ha klockradio? Nej, så du... Då tar vi en radio om klockan, tejpa fast den. Är det fan inte en dagisklass? Vad fan är det en BBAD? Men sen de snackar på och så kommer en random kille med ett bälte, med en brittisk flagga bälte, som blir mördad. Ja, just det. Ja. Mördad är svårt att säga, för han ligger där och andas och har rödfärg på skjortan. Just den där folk som inte kan spela döda. Ja. Liksom här, jag ligger här och blundar. Sen är det en massa jävla bullshit, en massa jävla babblande i de här korridorerna. Mm. Sen bestämmer sig en tjej och en kille, som båda klär sig exakt likadant. Jättekonstigt. De har samma tråkiga skjorta. Tjejen går runt med en karlskjorta. Mm. Anledning. De här två sitter och babblar om ingenting. Om nej, han är död. Och sen börjar de säkert prata vid något tillfälle om... Åh herregud, dialogen i den här filmen. Precis, man förstår ju inte. Det här är varför vi inte fattar. Det är varför vi inte kan återberätta det. För att vi fattar ju inte vad som skedde. For each answer, an image should form inside my mind. So the chips help you see like the thoughts that a person has? Some of the thoughts that the chip's able to interpret. I'll see a basic composition of geometric objects. But nothing else? Not at this point. So then will I be able to see your thoughts too? No. En massa väldigt dåliga skådespelare som sitter och pratar om... ingenting. Alltså väldigt onödig information. Min mamma föddes i den här stan. Jag har inte varit i den stan. Men jag åkte igenom den stan. Jag brukar gå upp till den här arenan. Ja, den arenan. Mm. Jag såg fotboll där en gång. She told me she's had shrimp many times before. This was the first time she developed an allergic reaction to the food. Mm. My hometown is near Taraland. Oh. Yeah, I've never been to that town, but I've been through it. Yeah, I worked there for a few years, so... I grew up in Salisbury.
It's like 40 miles from Tarawin. But I go by the racetrack every time I commute downtown. Och så gick vi på en dejt, jag och den killen, och så... Ja, det var rätt trevligt. Det var rätt trevligt. För inte historia. Framåt ger ingen nödvändig information. Nada. Det är bara liksom utfyllnat, alla de här dialogerna som man dessutom inte ens hör, för de bara sluddrar igenom så här. Och den är också micken... Jag tror att de, jag tror att mikrofonen är så här, du vet, en sån här gammal förr i tiden som man hade, man köpte som leksak, som en mikrofon och typ bandspelare. För jaha, du, nej, jag tror fan en liten i plast. Ja, eller så använder de sån här papegoja som återupprepar grejer som man säger som man kunde köpa på BR. Det skulle inte förvåna mig. Det är fullt. Jag kan inte om det här. Vi måste bara trycka på papegojan. Men det händer en massa grejer och en massa bilder blir tagna. Mellan saker händer får vi se typ vad som jag tror ska vara miljöbilder. Mm. Så de pratar lite, får vi en bild på typ en soffa eller stora eller bara någonting. Ja, fläkten dyker upp två gånger. Fläkten är som en karaktär i filmen. Raise your left arm as high as you can. En scen avslutas. Sen tittar vi på fläkten en liten stund. Och så går vi vidare. Ja. Så konstiga reaktioner från skådespelare. Så någon pratar. Så när de pratar klart. Så då klipper de till en snubbe som står och bara tittar. Precis sådär. Exakt sådär. Och så att han är inte ens koncentrerad, han bara... Och så bara klipper han tillbaka till någonting annat. Ja, yeah. Hur man inte gör film, gott folk. Hur man inte gör film. Men det värsta har inte ens kommit än. Mm. Filmen går från förskräcklig till horribel. När de helt plötsligt tar in en väldigt random sci-fi twist i det hela. Mm. Och de har de här chippen som de aldrig förklarar, som de sätter på huvudet och så... Och då kan den ena snubben läsa tjejens tankar. You ready for a trial? Ready. Think of an object. Any object? Simple one. Tror jag. Jag skulle gissa på det. Så här, det ska vara någon sorts tankeöverföring. För att, vad heter det? Ja, men hon så här, men tänk på en form och så typ. Eller tänk på ett objekt. Typ, och han ser en boll. Och hon bara, jag tänkte på ett äpple. Typ, så det är liksom... Hon, nu var det inte det jag sa, men det var ish. Så. Det här är våran tolkning av det här. Okay, för vad som händer är att de sitter och stirrar på varandra och så vi ser de här formerna gjorda i paint. Hur länge som helst. Utan någon ljud, utan ingenting, bara... Alltså vänta bara. För er av den yngre generationen som kanske tittar på det här. Ja. Det är väl snarare lite som de här Doodle-programmen på iPad. Liksom. Det... Jag tänker att ungarna vet inte vad Paint är. Nej, det har rätt. Det är gamla. Doodle... Det är som ett Doodle-program. Där man bara får se random former. Kubar och bollar liksom dras ut och dras in, röra sig runt. Det är jättekonstigt bara. Okay. Och sen då och då får vi se någonting som jag tror relaterar till storyn. Vi får se en bil komma körande utan att däcken rör sig. Ja, just det, två bilar.
Och sen som kör upp bredvid en annan bil. Ja. Och då bara säger hon så här, jag ser ett hus. Och så får vi se en bild på typ en kvadrat. Och bara, ja, det är huset. Ja. Och herregud, det går inte att förklara vad den här det går inte att förklara. Det går att förklara hur dålig den här filmen är. Alltså, I hate to say it, men ni måste ju se den om man vill veta. Fast se den inte, för att det inte är värt det. Men efter ett tag så får vi se riktiga karaktärer i den här datatankevärlden. What's in the corner? Do you see a hand on the wall? No, I have limited view of the wall. Yeah, there's someone else inside the room. Och då får vi se att den här tjej blev mördad. För tydligen så kan de på något sätt se att folk har blivit mördade eller kommer att bli mördade. Jag vet ärligt talat inte, men de ser i alla fall att det var en tjej som blev mördad av den här killen. Och så får vi se de här två karaktärerna som ser ut som någonting från Sims från 90-talet. Sämre än Sims. Helt känslolösa karaktärer som bara... Och så kommer han som ska vara mördad med en kon och hugger henne, tror jag. Jag kommer inte ens ihåg om man gjorde det. Det är till och med så här långsamt. Jag kommer inte ens ihåg om det var det de gjorde. Jo, det var det de gjorde. Ja, okej, whatever. Fast det tog typ 10 minuter. Allting i den här filmen tar för lång tid. Jag tror fan att den här regissören ville vara Kubrick. Men misslyckas. Ja, misslyckades inte bara. Han slaktade Kubrick. Han slaktade Kubrick. Han pissade på Kubricks samlade verk. Det var liksom, genom att göra den här filmen. Han kunde inte ha förnedrat Kubrick mer om man så hade typ... Nej, jag vet inte. Jag kommer inte på någonting tillräckligt obscent. Liksom. På allvar, jag kommer inte på någonting tillräckligt obscent för att hitta på liknande. Vad som händer sen är att en osynlig mördare kommer in i rummet de sitter i och hugger dem och stolar rör sig. Bullshit happens. Ja, just det. Och sen är plötsligt den här osynliga typen inte mördaren. Nej, det är en dröm. The chair! The chair next to the wall! Matt? Are you okay? I was having a terrible dream. Nej, men alltså, ja, precis. Men sen vaknar han i drömmen i alla fall. Ja, och tjejen står där med sin jacka. Och så pratar de lite till, och så tror de... Och så kommer riktiga mördaren. I was trying to get into the lab. There are 6 digits to the access code. Now, what are the last digits to the access code? Det här som är jättekonstigt med en kökskniv. Han kommer in och bara ser jättearg. Skådespelar så fantastiskt. Ja. Bara. Det var det bästa med hela filmen. Han kommer in och bara... Ska se ond ut. Mord! Morddags! Helt
Och så helt plötsligt så kommer, så kastas en stol på honom. Så han knockas bara, boom! Precis. Och då får vi veta... Jaha, det är jätterandom. Då får vi veta att den här killen som blev mördad i början... Först. Är det ett spöke? Han är ett spöke nu. Ja. You can't see me, but the two of you can hear me. No one else seems to be able to hear me talk. Ja, och så... Jag tror de försöker utforska att han är ett spöke ett tag. Sen kommer killen med Parkinsons som... Från början som visar sig vara FBI-agent. Därför att folk som har lider av stark Parkinsons jobbar för FBI ofta. Och bara förklarar att han blev avskedad från det här stället, men han kom tillbaka för att få sin hämnd, typ. Eric Nelson was trying to get into research laboratory. He walked to an employee who was working that night and asked the employee to open up the lab for him. And when the employee wouldn't open up the lab for him, Eric Nelson began to strike him. Sen slutar det med vad jag tror är att vi får reda på att de var bröder, han som blev mördad och mördaren. I haven't seen pictures of your kids. Is this Mike? That's him. And the young man in this picture is Craig? It's Craig. The picture was taken last year. Var? Ja, kanske. Jag har ingen aning. Jag bryr mig inte. Alltså, den här filmen har dödat all min glädje för film. Jag vill inte ens se en film igen efter jag sett den här. Jag vill bara lägga mig ner och dö. Du kanske ska börja läsa böcker om dem. Nej. Vi sa ju förut att vi har lite information om den här filmen. Den här filmen hade en budget på 5 miljoner dollar. Och för att ni ska få lite perspektiv i det, Whiplash hade en budget på ungefär 3 miljoner dollar. Det finns en väldigt legit teori att i alla fall producenterna bakom den här filmen var lurendrejare som fick pengarna för det här och bara drog och lämnade den här stackars regissören, den här stackars dumskallen som de lyckades lura och göra vad de ville med. Vad den är så... Alltså de har ju inte lagt ner 5 miljoner dollar de på den här filmen. Det är omöjligt, det är omöjligt. De har fan koksat, de har koksat för alla de pengarna. Ja. För det syns inte på skärmen. Den här är filmad på 35 mm. Så, och tydligen så vill den här regissören inte att vi ska se den här filmen. För den är nästan omöjlig att hitta. Mm. Jag var tvungen att leta efter den med ljus och lykta. Vilket jag är säker på att du är glad för att jag gjorde, jag menar... Nej. Det är jag inte. Det är du inte. Alltså, jag säger inte att jag rekommenderar den som en film, men den är så fascinerande förskräcklig. Så om ni vill slösa bort den en halvtimme i ett liv, alltså, om ni är, så be my guest. Om ni är som mig och ni bara inte kan låta bli, för jag kan inte låta bli sånt här. Jag måste se... Alltså. Jag måste se all skit som finns. Alltså, sån här skit. Skit som är så här fascinerande. Alltså, det här kan ju vara ett självskadebeteende hos dig. Alltså... Faktiskt. Jo. Det här är liksom istället för att skära i armarna. Jo, men som det... Gör det här. Du får ut din ångest, liksom. Varje gång du tittar på en sån här film så känner du liksom hur... Alltså, jag skär mig hellre i armarna än att titta på den. Jag skär mig hellre och bara släpper ut saker och ting. Jag skär mig hellre i armarna än att titta på den här. Ja, igen. Men en gång. Men du letar ju efter nästa redan. Det hör jag ju på dig. Liksom. Ja, jo. Nästa jävla kalkonskit som du kommer att tvinga på mig. Ja, kalkonerna bara, hey, don't bring us in this shit. Vi har ingenting med det här att göra. Det här är beyond us. Ja, oskyldiga små fåglar. Oh. Men... Jag saknar blödare. Jag saknar verkligen blödare. Jag känner, för som jag sa, det var ju liksom en...
Hans Hattvig, om du ser det här. Allt är förlåt. För allt förlåt. Allt är förlåt oss så mycket. Mark Regan har tagit sin plats. Han är vår fiende. Vi tycker inte om honom. Den här filmen är förskräcklig. Jag var inte beredd på det här. Jag var inte beredd på den här upplevelsen. Ja, men det däremot, det tänkte jag på. Men jag var tvungen att vara Indiana Jones och hitta den här bortglömda skitfilmen. Alltså jag tänkte, vad heter det? Scenen i Harakiri. Ja. Där han begår Harakiri. Ja. Yeah. Med ett bandesvärd. Ja. Yeah. Det tycker jag regissören borde göra. Du menar Mark Regan? Det tycker jag Mark Regan borde göra. Jag tror fan att han har gjort det, för ingen har sett till honom sen dess. Alltså jag hoppas det. Nej, det gör jag inte. Nej, jävlar, nu är du mordgalen. det kanske var att dra lite långt. Men alltså... jag vet inte vart jag ska ta vägen verkligen. Så det enda vi kan göra är att avsluta den här videon. Film och bärs. Film och bärs. Thank you.